Coronapandemin flyttade Tokyo OS till sommaren. Även den turkiska ligan som Isabella Haak spelar i fick avslutas i förtid. I slutet av april 2020 kom också beskedet att Champions League i volleyboll inte skulle spelas klart. Bittra besked för en av volleybollens största internationella stjärnor som toppade poängligorna och var i fin form när allt tog en oväntad vändning. I höstas testade Ängelholmaren själv positivt för covid-19 och fick sitta hemma i 2 veckor. Därefter har hon kommit tillbaka och är starkare än någonsin. Nu belönas hon med utmärkelsen Årets idrottare. Framgång kan mätas i såväl världsliga prestationer som guldmedaljer. Och det förstnämnda kan ingen ta ifrån vinnaren Isabella Haak. Stort grattis, Isabella. Ja, och vi har med oss Isabella Haak här på länk. Och hur känns detta? Det känns jättekul såklart. Det är en ära att få vara utnämnd till årets idrottare bland så många duktiga idrottare som det finns. Så det känns otroligt kul att få ta emot det här priset. Hur var ditt 2020? Kan du beskriva både sportsligt och med coronapandemin? Ja, det var ju lite upp och ner får man väl säga. Det var sportsligt så gick det ju väldigt bra för min egen del och för mitt lag. Vi peakade ju verkligen där i slutet på säsongen. Men ja, sen så satte ju corona stopp för det så vi kunde inte avsluta. Så att, det var bra, men sen så kunde vi inte avsluta det som vi ville. Så att det är såklart tråkigt, men det var ju viktigast att alla kände sig, eller att allas hälsa kom före. Ni har ju nyligen blivit turkiska mästare och grattis även till det. Men hur ser den här säsongen ut för er nu? Vad är det som händer? Vi har precis avslutat finalserien. Så vi kunde inte spela vår sista match i finalen på grund av att andra laget fick väldigt många coronafall. Men det avslutades 2-0 till oss i alla fall, så att vi blev utnämnda turkiska mästare. Lite synd att få ta emot det på det sättet, men vi har jobbat väldigt hårt nu i 2 år, så att, det känns ändå som att vi har jobbat för titeln. Nu väntar ju då Champions League den 1 maj. Härligt. Hur är det med landslaget? Landslaget ska kvala till EM nu i maj. Jag ansluter väl i början av maj och sen så spelar vi i Portugal och Georgien. Vi får se hur det går, men det känns som vi har en chans och vi ska göra allt vi kan för att ta oss vidare. Det vore väldigt häftigt för svensk volleyboll och för vårt självförtroende i landslaget med vår unga trupp och ta oss vidare. Och det finns chans, så jag hoppas verkligen att vi kan göra det. Vad kul, vad skönt att höra. Som avslutning så är det så att vi då hade ju tänkt att dela ut ett diplom och en statuett till dig här. Det får vi lösa lite senare, kanske till sommaren på något sätt. Men digitalt så överlämnar vi det till dig och säger än en gång ett stort grattis och välförtjänt pris. Tack så jättemycket, det är en ära att ta emot priset.